Då tror jag vi är live för supporternas uppladdningsprogram som är ett studioformat där vi kommer att gästas av lite olika personer. Men med mig på min sida, direkt från start, har jag Patrik Haginge. Läget? Jo, men tack. Det är bra. Det var spännande att bli inslängt så här sista sekund hit. Ja. Så det, ja, men det känns bra. Det känns lite nervpirr så här inför premiären. När man vet, det är ganska osäkert nu. Man är ju van att sett många träningsmatcher innan och nu är det långt därifrån. Osäkert, så det ska bli jäkligt spännande. Precis. Vi har haft lite kontakt under veckan. Och så här. Mm. I början jagade vi dig lite så här. Ja, men Hagge, är du sugen på att komma in? Och så här. Men det lät som någonting som var för dig. Och så hade vi verkligen så mycket kontakt till att säga. Simon så skickade, kan du ställa upp på någonting med supporten här? Absolut, ja. Sa jag. Och sen såg jag på nätet att jag skulle vara programledare. Ja. Så det känns tryggt. Nej, men ja, det är bara kul. Ja. Jättekul. Så det ska bli spännande, bra gäster. En timme här innan start. Så det, ja. Blir, ja. Ja, det är svinkul att ha med i alla fall. Tack. Vi kommer gästas av tre personer. Dels kommer vi ha Fredrik Karlsson från NA-sporten här. Och sen kommer vi ha Martin Broberg, spelare i truppen, med. Och vi kommer även gästas av vd för ÖSK fotboll, Simon Åström, lite senare. Under programmets gång så kommer vi försöka engagera er hemma där lite grann. Att stötta klubben ekonomiskt. Det sker genom att vi kommer att fokusera på ett swishnummer som man kan läsa upp för er nu innan vi drar igång. Som är 123-355-9861. På det numret kommer vi foka på att vi stöttar klubben ekonomiskt. Och vi har en liten meny av olika grejer man kan swisha för. Som ligger ute på alla supportergrupperingars sociala mediesidor. Så kika där på vad man kan swisha för. Bland annat så har vi Kronblom-menyn, som vi kallar den. Det är, om man swishar för över 100 kronor till det här numret så är man med i utlottningen av lite sköna t-shirts. Och vi har sett till att få dem signade av spelarna innan. Vi ser om vi ser dem i bild här. Matchtröja med lite signerade, lite signeringar från spelarna. Så det kommer ni kunna vara med i utlottningen av. Om ni swishar för mer än 100 kronor. Men vi tänker inte dra ut på det här något mer. Utan vi kommer välkomna in vår första gäst i studion. Fredrik Karlsson från NA-sporten. Välkommen. Klassiska micken som gäller att få på sig innan. Sådär. Snyggt. Godkänt. Ja, mycket bra. Ja. Hur står det till? Det är bra. Fint. Faktiskt. Peppad inför första matchen. Under lite speciella förutsättningar ändå. Verkligen. Jo, men det har man ju varit. Nu cyklar jag genom stan här och det var inte direkt så här. Det var inte fotbollspuls. Nej. Med supporterled som gick. Och det var, precis. Var som en helt vanlig eftermiddag. Jag tänkte också på en lite märklig känsla när man togs till arenan. Man såg mycket mediefolk och så här. Inga supportrar. Jättekonstig känsla. Ja. Yes, men vi tänkte börja gå rätt på sak. Startelvan till dagens match. Mm. Jag har inte 100 koll på om den har släppts. Har den släppts? Ja, den släppts väl för 2-3 minuter sedan, men jag hann inte titta. Om vi går så här, startelvan utifrån träningarna som har varit senaste tiden. Mm. Vad tror du om startelvan som du har sett utifrån träningarna? Ja, då har det varit glasklart. Axel har ju gnuggat samma elva i över en veckas tid och gjort samma byten en stund in på varje elva man har spel. Och då har det varit Oskar, det har varit Albin, Mikael Almebäck, Skogård, Hjärtstrand, Nordin, Simon, vad blir det? Jake blir det. Ja, Jake på ena kanten, just det. Ja, Jake på ena kanten. Och sen Besara som tia och Jack Lane. Och sen Agon McMeter från start. Du som har varit med och sett så pass mycket träningar, i stort sett alla. Är det något som förvånar dig den startövan utifrån det du har sett? Nej, inte direkt. Alltså, men jag hade väl gärna sett Kevin Wright som vänsterback. Mm. Och där tror jag kanske att Axel, antingen att han väljer ett säkrare defensivt val. Eller så tror jag att man redan nu kanske tänker på hur man ska ställa upp mot Djurgården på onsdag. Mm. Det ryktas om Agon Mehmeti på topp. Såg på din Twitter att det ryktas om att han inte har spelat en startmatch sen 2018. Stämmer det? Nej, det är vad jag hittar. Men jag tror att det stämmer faktiskt. Han spelar mot Bury. Så det säger väl någonting att klubben han startar senast mot är nedlagd. Den just har gått det. I konka. Just det, och det var när han lirade i Oxford, om jag inte minns helt fel. Ja, precis. Ja, precis. Vad tror du Axel tänker när han startar med Agon Mehmeti? Jag tänker att han absolut inte kommer att spela mer än 60 minuter. Eller kanske kortare än så. Det är någonstans där.
Det gjorde han ju faktiskt. Han spelade tre starter för ursäkta mig. Han spelade faktiskt tre starter för Oxford den säsongen. Och då spelade han aldrig över 60 minuter då heller. Ah, okay. Så, ja, men jag tror att det blir short and sweet. Sen får man väl se, det är ju tre matcher den här veckan, så hur mycket han kommer spela av den är väl högst kanske 50% eller Du som har varit inne och sett en hel del, vad skulle du säga, vart ligger vi längst fram i vilka positioner? Vi har ju Oscar i mål, vi har försvar, mittfält och anfall såklart. Det har varit lite osäkert på många delar, men du som har sett mycket, hur skulle du? Jag tycker, svårt att säga var man ligger längst fram, så, men jag tycker ändå det centrala mittfältet är väldigt intressant. Det är som liksom ett blivande drama, känns det nästan, tycker jag, från min horisont. Där de har fyra spelare som jag inte tror kommer helt enkelt tolerera att inte spela. Mm. Det är ju Simon och min som absolut inte kommer vara nöjd om han inte får spela. Det är Nordin som alltid spelar, har gjort det under hela sin karriär i ÖSK. Det är Dennis Kolander som absolut inte kommer tolerera att inte spela, och Johan Mårtensson som också en ser sig själv som en helt etablerad startspelare. Mm. Och det är också fyra spelare där som kanske inte är så lätta att flytta på. Man flyttar inte på dem så lätt. Du nämnde lite spännande där med Dennis Kolander då, för han är utelämnad helt ur truppen. Mm. För min spontana reaktion för en månad sedan ungefär var att Dennis Kolander kommer vi nog få se från start i den allsvenska premiären. Vad tror du händer där med att Dennis Kolander inte är med i truppen? Hur resonerar Axel här egentligen? Jag tror att det har mycket att göra med den här knäskadan han åkte på för kanske 3 veckor sedan nu. Jag tror att man är ju väldigt glad över att inte det gick värre. Alla trodde ju egentligen att det hade gått riktigt illa. Men han kom tillbaka snabbt och har varit i full träning i någon vecka eller något sånt. Så jag tror absolut att det är med i vågskålen där när han tar ut laget. Sen sa han ju igår att det var en konkurrenssituation. Men ja, man kan väl väga in olika saker i en konkurrenssituation. Absolut. Mm. Det skulle ju varit premiär för väldigt lång tid sedan. Corona kom i vägen och spontant för mig kändes det som att ja, inte kul, men vi såg inte bra ut just då. Har du märkt någon skillnad på internmatcherna, på träningarna nu mot då? Mm. Jag tycker absolut att från det blev ett fastslaget datum, så tycker jag att man såg på träningarna för vad det nu är värt. Det är ju matcher det avgörs, men man såg ändå att det var en annan fokus. Det hade inte varit dåligt innan så, men det var helt klart en annan fokusering på nästan alla spelare. Mm. Det är ganska svårt att sia inför så här. Man har inte spelat några träningsmatcher, man har mött varandra, men det blir lite A mot B på ett sätt. Det blir inte riktigt samma sak som att möta andra spelare som är lika bra, eller till och med vissa som är bättre. Så det känns ju för min del väldigt osäkert hur det kommer vara. Visst, det känns lite bättre nu än det gjorde i april, men det kan också rasera snabbt om man märker att fan, jag har inte kommit längre än så. Din känsla kring det här resonemanget? Mm. Ja, men jag håller med. Ser man på träningarna så tycker jag man kan se, den senaste veckan så har ju ÖSK haft två skapliga startelvor egentligen som spelar mot varandra. Mm. Det har ju varit Affe har ju inte flera gånger inte platsat 11 mot 11. Och det har varit några andra också som har fått kliva åt sidan i 11 mot 11. Så det är ganska hård konkurrens bara för att spela i B-laget, om man säger, på träning. Men vad det innebär för nivån, det är ju fortfarande ganska svårt att säga. Mm, det är ju något som vi ska ha inte varit bortskämda med, speciellt många gånger kan jag säga. Så det är ju bra att elvan kan matchas mot bra spelare. Ofta tidigare när man haft första mot andra så kan man gå på 70% och ändå och vinna. Men det ska inte gå om det är så pass bra trupp som det är nu. Mm. Och det har kommit in lite intressanta spelare. Hur skulle du betygsätta eller bedöma nyförvärven som vi inte sett så mycket av än? Ja, Jaklana är svår att betygsätta, tycker jag. Han kanske inte har visat jättemycket på träning så, men han har enorma spetskompetens i sin snabbhet. Och sen har vi då Robin Book som faktiskt, det är ju så länge sedan nu, men har ju nästan glömt att han var bästa poängspelare under kuppen. Han är ju, tror jag, nu sitter vi och pratar om saker
folk som tittar på det kanske vet om han har uttagen eller inte. Men i alla fall träningarna har ju lutat åt att han inte spelade från start. Och det är ju en tuff uttagning. Så Robin Book är en intressant spelare, tror jag. Precis. Se vad det tar vägen. Hjärtstrand, en defensivt starkare variant än Kevin Wright. Precis. Jag har ju funderat mycket på försvarsspelet, som jag tycker är, om jag ska göra en spaning själv, är den svagare av våra lagdelar. Och jag känner väl lite bekymmersam över Almebäck Skogard ihop i mittbacksparet, för det är ju det som verkar vara det första valet. Hur ser du på försvarsuppsättningen kontra de andra lagdelarna? Är det så att vi har en svagare försvarsuppsättning? Ja, det sett till förra året så var ju försvarsspelet alldeles för dåligt. Och nu plockar man in Andreas Skogard som komplement till Mikael Almebäck. Och det kan ju vara en bra mix, eftersom Almebäck är en snabb spelare. Skogård är en långsam spelare, och det är förmodligen därför han är här. Om Andreas Skogård var blixtrande snabb, då skulle han förmodligen inte vara på lån till ÖSK från Heerenveen. Det är sånt som man måste nästan leva med. Att det finns, tar man in sådana spelare från större ligor, då är det ju inte allra högsta ligan eller hyllan i den ligan. Så det finns ju någonting där. Men Skogård tycker jag ändå ser, han har ju intressanta karikastik jag tror att han är väldigt tävlingsinriktad. Jag kommer ihåg debuten när han spelade mot RB Linense i Spanien för ÖSK, när han började efter en typ en kvart börja skälla ut Daniel Björnqvist. Så här. Och det är inte alltid man ser det i ÖSK. Och han är en aggressiv försvarsspelare, tror jag. Och sen är ju båda 1,85, man pratar om det vet ju du mycket mer än vad jag vet, Patrik, att hur viktigt det är, jag vet inte. Men man brukar ha någon lite längre kanske. Så 1,85 är inte jättelångt för två mittbackar. Ja, men stämmer. Det finns ju vissa typer av matcher då självklart man har en stor fördel av att ha någon lång där, som Mange Wikström till exempel. Jag kan också bekräfta att det var den startelvan du drog upp som vi kommer att se. Kika lite i telefonen. Jag har en liten känsla med Jack Lane som är lite utgång till vänster. Hur har det sett ut? Nu har inte jag sett träningar, men för mig känns det inte klockrent. För mig är han en spjutspets som är blixtsnabb, som hunger och så, hugger, men kanske inte har riktigt den yttersta fotbollsscenen, ska jag inte säga så, men tajmingen i löpningen och så saknas lite fortfarande. Men sen där till vänster, det vet jag inte. Hur tycker du att det har sett ut? Jag tror att han är beroende av att få bollar. Alltså då, han är beroende att sätta sig i ett läge. Och då är han ju helt överlägsen helt plötsligt. Man har ju sett honom när han får de här löpduellerna mot spelare och han bara blåser ifrån dem. Men jag tror inte att Jack Lane kommer liksom skapa så jättemycket själv. Utan det är upp till de andra spelarna. Sätter de tillräckligt bra bollar på honom. Och där är ju Nahir Besara säkert en nyckel i det. Att kan man lägga ut bollar som ligger på ytan på vänsterkanten, då tror jag att Jack Lane kan bli ett effektivt vapen. Om man inte lyckas med det, då tror jag att han inte kommer synas så mycket. Det är ju om vi går vidare lite, det är ju en speciell dag på många sätt och vis, i och med att premiären nu är i juni, mitt i sommaren, jätteskumt. Det är ingen publik på matchen, spelarna kanske har lite svårare att peppa igång, går vi lite i tankebanor om supporter i alla fall. Vad tror du, det är många som har fått frågan innan, men vad tror du om avsaknaden av publik för just ÖSK i det här fallet? Om vi jämför då med förra året, så hade vi ju 4 av 15 hemmasegrar, vilket är ett ganska uselt facit rent ut sagt. Men tror du att det är någonting som vi kommer vända en sån trend nu i och med att vi inte har någon publik? Liksom, hur kommer det påverka oss att vi inte har någon publik på matcherna i början? Det måste ju vara, alltså inte positivt är väl fel ord att välja, men det måste ändå gynna ÖSK på något sätt. Om man har varit på Tele2 när det blåser till där, så man får, så håret åker bakåt vid matchstart mot Djurgården eller mot Hammarby. Så det måste ju ha någon inverkan. Annars är det lite deppigt för supportkulturen om det inte är så. Det måste ju vara så. Och då är ju de här lagen som inte har samma tryck, även om
Det är ju en bra stämning på Bern Arena också. Men det är inte samma sak som på Friends eller på Tele2. Det är svårt att... Precis, för jag såg lite siffror från Bundesliga. De har ju hunnit lira 5-6 matcher nu. Och där visar de ju på att hemmasegrar nu, det är ju en faktor som inte längre finns i och med att det inte är någon publik. Förut så hade de det, om jag har tagit fram det rätt, så hade det varit 46% hemmasegrar. Nu är den siffran nere på 20% hemmasegrar. Att den faktorn finns inte längre, att hemmapubliken kan ge en sånt stöd. Jag tänker på mindre lag i Bundesliga. Mm. Så att, det är lite också, det kan vara positivt för ÖSK när vi spelar borta på Tele2. Vi kommer inte ha den här 5000 folk mot oss. Mm. Men samtidigt så har vi inga med oss när vi spelar hemma. Så att, det är klart att det kommer bli, på något sätt måste det bli en faktor ändå. Ja. Och sen gäller det ju det för ett lag som ÖSK att utnyttja det då. För att det finns ju möjligheter att de också sänker sig i motsvarande del. Jag såg också den här premiären nu med Djurgården som jag satt och kollade på. Och de förlorar ju, eller man hade en boll återerövringar under första halvlek. Hade Djurgården 0-9 mot Sirius i första halvlek. Och tänk er om mästarna hade gått in med fullt borta stå, och jag tror inte de hade förlorat den statistiken 0-9 i första halvlek. Det tror jag inte. Som de hade varit, det säger någonting om det. Och sen Victor Wolf, domaren, vittnade ju också, han var i studion efteråt och pratade om det här med att det var ingen som hade gnällt på domslut. Det var jättelugnt på planen, ganska trevligt sådär. Så det tror jag också, filmningar, protest mot domslut, om man inte får den här kicken av att man har 15 000 på läktaren som håller med, eller så här, då är det bara någon som ligger i gräset och snart ska resa sig upp. Ja, men det blir nästan som att alla Kim får härja fritt här nu, känner man nästan när han kommer dit och dömer. Men, ja, vi ser att tiden rullar på. Vi har 3 minuter kvar ungefär tidsmässigt. Men jag tänkte att vi skulle försöka beta av. Jag såg att du hade skrivit i NA om 3 stycken krav. Mm. Eller liksom uppmaningar du har till ÖSK inför säsongen. Vi kan väl dra dem lite snabbt bara. Den första är att vi behöver ta minst 40 poäng, säger du. Och den andra är att det ska inte vara några förluster med fler än 2 mål. Och den tredje är att utveckla minst en talang till toppnivå i allsvenskan. Mm. Lite kort bara de här 3 punkterna. Hur resonerar du kring dem? För att 40 poäng, då kommer vi inte ens upp en placering utifrån förra årets tabell till exempel. Nej, precis. Men det på något sätt så måste väl man börja någonstans. Axel har 1,12 nu, tror jag, i poängsnitt i allsvenskan. Och det är ju lite för lågt. Och sen så poängsnitten är ju väldigt högt upp nu. Alltså om man ser poängsnittet som den poängmängd som ÖSK hade 2010, en årgång som hyllas, hade ju räckt en sjätte plats förra säsong. Så det har förändrats någonting, i alla fall var det så förra året. Så det, man måste nog bygga långsamt där. Så jag tror att det är 40 poäng nog ganska tufft för ÖSK. Men det, man måste ändå ställa något krav på att någon framåtriktning, någon utveckling, tycker jag. Mm. Vad sa vi mer? Det där med stor förlust, det var inte en rolig historia förra året. När man åkte på 5 med 3 eller mer. Det är väldigt ovanligt sett till ÖSKs historia. Mm. Precis. Och där, jag tänker flika in där lite. Kan du göra någonting med ungdoms... Vi luftade en del ungdomsspelare förra året. Och i de matcherna när vi gjorde det så blev det lite större siffror. Ja. Att de kan stå i kontrast mot varandra kanske. Sådär. Ja, kanske. Men det har ju också har att göra med det här att ÖSK har avslutat säsongerna bedrövligt i flera år nu. Man har i stort sett säkrat kontraktet och sen checkat ut. Det finns ju, om man tittar på siffrorna så är det ju bara, det är ju bara så. Mm. Så. Och det tycker jag verkligen laget och klubben är skyldiga sina supportrar att hålla ihop det på ett bättre sätt. Ja, men den är otroligt viktig. Ja. Det blir ju också så som man avslutar säsongen, den känslan går man in lite med som sponsor, som vi som går och kollar publik. Så det är ju inte acceptabelt, ska man inte säga. Men såklart, det måste bli bättre, utan tvekan. Jag tänkte den här sista, här, utveckla minst en talang till allsvensk toppnivå. Det låter ju snabbt, att de ska kunna vara en allsvensk toppspelare efter en säsong. Ja, här, jo, men det kanske är det. Jag skrev att U21-landskamper och möjligen en vinterturné eller en försäljning skulle kunna vara ett mått på framgång där. Mm. Och en U21-uttagning, det var ju 2 stycken förra året, så det kanske är ganska snällt krav, kanske.
Jag vet inte. Tycker du? Är det för hård? Nej, jag reagerar på allsvensk toppnivå. Alltså, ja. Jag skulle ju, om vi bara räknar upp starttermen hos oss och hur många som har allsvensk toppnivå där. Och att då en talang ska vara bland de bästa i vårt lag efter en säsong ser jag som hårt såklart. Men det är en viktig punkt att vi får fram talanger, absolut. Och om man har målet att bli en säljande klubb. Nu kommer ju corona och allting, vilket gör det mycket svårare. Men man kan ju inte prata om det hur många år som helst. Utan någon gång måste man ju faktiskt sälja en spelare för x antal miljoner. Man måste ha en spelare som utvecklar tillräckligt mycket som man också lyckas låsa in på ett kontrakt som är säljbart. Och det måste ju ske någon gång. Ja, så är det ju. Och vi får ju hoppas på att den här säsongen kan ge någonting i form av det och att någon tank kan slå igenom. Vi börjar märka nu att tiden börjar rinna ut lite. Du får svara på det här med ett ord, den här sista frågan. Vart hamnar ÖSK i år i tabellen? Det är bara flera ord. Du får den bara sista och sen avrundar vi. Tio. Det är Fredriks tips inför ÖSK-säsong. Vi får tacka för att du har varit med oss i studion. Tack så mycket. Vi kommer rulla vidare lite här. Det är kul. Jag hoppas att det är många som sitter hemma och kikar på sändningen. Vi kan väl fortsätta trycka lite på det här med Swish-numret. Kan läsa upp det igen för er som missade det på förra. Swish-numret 123-355-9861 gör att ni är med och stöttar klubben genom olika kampanjer och kan vara med i utlottningar, matchtröjor och såna grejer. Men vi går raskt vidare för vi har en spelare med oss i studion. Martin Broberg, välkommen in hit. Tackar. Är det bara att dra på sig? Det är bara att dra på sig. Snyggt. Jävlar vad solbränd det här. Ja, ute 3 dagar i rad. Det måste jag ta igen, känner jag. Inte bra inför match. Hur är läget? Det är bra. Ja. Jag är jävligt tudelad känsla. Jag är sjukt avundsjuk på dem där ute. Ja. Alltså sjukt avundsjuk. Men samtidigt så är det skönt att vi är igång. Liksom. Ja. För allas skull. Du som är inne i gamet med... Nu har man ju scoutat AIK på ett helt annat sätt än man gjort tidigare. Man har inte sett så mycket matcher. Vad har Axel tryckt på vad det gäller AIKs spel och spelare? Vi har väl, precis som du säger, haft svårt. För att liksom, bilderna har ju varit från cupmatchen. Deras cupkvart eller åttondel, vad fan det var de gick till. Så att sen så har vi ju liksom pratat om spelarna de har i truppen. Och jag tror att de flesta skulle liksom försöka sätta upp en elva med AIK-spelare så träffade vi väl kanske på 5 eller något. Han har ju ställt upp, jag vet inte vad ni har fått elva, om ni har sett elvan. Nej, jag såg den inte riktigt. Men han har ju ställt upp med lite några så här, alltså som gör allsvensk premiär tror jag till och med. Ett par riktigt unga spelare. Så att nej, det ska bli intressant att se. Vi har ju som sagt fokuserat väldigt mycket på oss själva. Och det vi ska göra liksom. Det blir så också i och med situationen. Var det en, skulle du säga, väntad AIK 11 som utifrån lite hur ni har funderat innan, eller är det någonting som överraskar sådär? Alltså deras central linje, eller jag skulle säga 5 spelare träffade vi på, och det var egentligen de 5 vi pratade med. Sen hade vi tänkt att eller liksom där han chockar är ju mer i backlinjen och på några forwardspositioner eller så 10 positioner och wingback. Han spelar ju, varför så, Bilal Hussein, han är egentligen centralspelare till höger wingback, och sen någon ung som de har hämtat från BP, jag visste inte ens vem det var, som 10, 17 eller 18-åring. Okay. Och sen så har de en ung mittback dessutom som typ det skrevs om här. Alltså, de har ju Benka Pertan har de gjort. Jaha. AIK-Pertan har de bänkat. Ja, det är inte ofta det händer. Men jag hoppas och tror att det ska gynna oss. Att det liksom att de är lite nervösa i sina premiärer, så kliver in och tar kommandot på en gång. Utveckla lite mer om vad vårat spel, vad Axel har tryckt på oss. Vad ska vi försöka göra? Såklart, vi ska kunna både anfalla med mycket possession och liksom
inte forcera fram eller forcera fram anfall, och vi ska kunna liksom också vara snabba i våra anfall, alltså en variation i anfallsspelet och ett liksom kompakt försvarsspel, sitta ihop i lagdelarna och inte liksom bli ihåliga, inte bli stora, och liksom går vi en så går vi alla typ, och alla de här bitarna som liksom pressa tillsammans, klyschor liksom. Men det är ju återigen, det är ju det man måste få ut i praktiken. Alltså där man, de här klyschorna är ju väldigt fina, och sen får man ut dem i praktiken så blir det ju bra. Och jag tror att vi kommer, det beror på hur matchbilden liksom sätter sig, men blir det AIK så, jag tror AIK, vi kommer kriga om liksom bollinnehavet. Jag tror det kommer vara en kamp om den, om bollen hela matchen liksom. Att de kommer vilja föra och vi kommer vilja föra. Och så de stunderna vi blir låga så tror jag vi kommer vara sylvassa i våra kontringar med Jack och Jake i omställningarna, och Agon också där framme. Så att jag är nervös, men det är de bitarna som han har snackat om, men att sen så ska liksom matchen sätta sig också. Det är så mycket som händer bara på, du vet ju själv hur det är. Det förändras så här fort, och det kan komma ut nya instruktioner ganska fort, men att kompakt försvarsspel, sitta ihop och var jävligt liksom noga med när vi vinner boll, att våga sticka iväg i djupled och liksom sätta in bollen bakom dem, för att där kan vi såra dem, tror jag jävligt, Axel sagt, så jag tror det också, men att djupledspel, det tror jag är nyckeln idag. Känns det lite mer nervigt att vara, alltså vid sidan av planen, än att vara på planen? Är det liksom en tydlig grej att du kommer märka nu? Att det alltid. Det har alltid varit. Ja. I alla gånger jag var skadad och alla gånger som man sitter på bänken och man gör det. Så alltså, det är ju alltid en... Du känner, den där nerven känner du i starten. Före du går ut, nu sitter du i omklädningsrummet och du trissar upp varandra och alla, den här biten när du står i tunneln. Och så, sen så släpper den ganska ordentligt på plan. Alltså då spelar man bara. Mm. Går man på adrenalin och liksom... kör. Sitter du på bänken eller sitter du på nu som på läktaren, då är det ju liksom, sitter du ju varenda gång det liksom, de får bollen i princip och går uppåt, då ser man ju som att de kommer göra mål direkt liksom. Man tänker det värsta varenda gång. Men en jobbig känsla att inte kunna påverka. Ja, jättejobbigt. Att sitta där bredvid. Du var inne på djupledsspelet lite grann, för om man ser till hösten och även lite kring Svenska Cupen, vi har haft ett problem tycker jag när vi har bollinnehav, att det blir kanske lite för säkert och långsamt ibland. Det är svårt att hitta målchanser eller så länge du inte är med i alla fall, höll jag på att säga. För det var en jävla skillnad när du kom med. Och just därför tror jag att det här med djupledsspelet är jäkligt viktigt. Speciellt med Lanes egenskaper då, som man har, som är unika på det sättet. Det tyckte jag var viktigt när vi fick en ny assisterande tränare, så kände jag, hoppas att det blir en som, för Axel är väldigt professionell, jävligt detaljerad på detaljer och så. Att det är någon som kommer in med kanske lite mer rock'n'roll och känslor. Har han mer av den biten? För han känns, nu när jag har lyssnat lite, känns ju han också detaljerad, professionell och liksom så här detaljstyrd. Ja, Vito pratar om. Ja, nej, men han är väldigt noggrann med detaljer och sånt där också. Sen så kanske han är mer, man är inte så van att assisterande kanske är så högljudd och liksom drivande och så som han är. Men de har ju den rollen att Axel har ju klivit in i den managerrollen, och alltså, Axel är med på träningen varenda dag och coachar och styr och allting. Det är han som styr i grunden såklart. Så att, men jag har aldrig varit med om en assisterande som är också så pass drivande och högljudd, och så han är båda delarna liksom, skulle jag säga. Så han har kommit in med den biten, det tror jag också Axel känner och har känt liksom under den här tiden som de har lärt känna varandra också, att Vitor är en sån, eller liksom han är inte rädd liksom för att höja rösten och liksom också. Tänk på det nu, du kommer ju se matchen på plats, eller hur? Du kommer kunna ha möjlighet att se den. De supportrar som sitter hemma har ju inte möjlighet att se matchen. Hur tror du känslan för truppen nu är av avsaknaden av publik? Liksom, är det några spelare du tror som kommer ta mer ledande roll i att peppa igång så här? Eller kommer det vara samma sak? Det måste ju påverka på något sätt ändå. Det är klart det kommer påverka jättemycket. Alltså,
Jag tycker det är tråkigt för alla som sitter hemma och måste se den hemifrån, men situationen är ju som den är, så liksom, det är ju slutdiskuterat liksom, eller man önskar ju att alla kunde få vara här och se på det liksom, att det inte var riktigt vad som det var, men jag tror att de vanliga ledarna kommer vara de som är liksom, hörs ännu mer ut i tv-rutan också, för att nu är det ju inga supporter, inga fans på plan eller på läktarna och som liksom stör lite grann ljudet på allt som sägs på planen, så nu kommer det höras ännu mer tror jag, vad liksom, man kommer höra spelarna prata mer och skrika mer på varann och skälla på varann och hjälpa varann och allt det där liksom. Hör lite sköna svordomar och lite så här, sådana grejer också. Det kommer säkert vara en del käftande och sådär, och det ska ju vara så, liksom, känslor, det ska vara liksom, den biten också. Sen kommer det vara förhoppningsvis mest liksom coachning och positiv liksom, inställning till varandra och liksom, att man höjer varandra där ute och sådär. Så men det är klart att det påverkar. Alltså det påverkar ju. Och jag hoppas ju att vi går in i oss själva liksom, och hittar den här tävlingskänslan som den ändå är idag. Liksom. Det är ju 110% allvar. Liksom. Precis, och det är bara om man måste liksom hitta den där knappen och trycka på. Exakt, det är ju seriematcher som betyder lika mycket. Ja. Få lite signalerat från mig i studion. Tiden rullar på. Ja. Vi ska avrunda lite. Men jag tänkte fråga dig avslutningsvis. Mm. Utifrån hur vi ser ut nu och spelarna som är i truppen just nu, är det någon spelare du tror som kommer vara ett riktigt utropstecken och som du tror kanske till och med får lite genombrott också, som man inte tänker på? Någon som är, som är lite extra så här? Ja. Som man inte tänker på? Jag vet inte. Eller det kan vara något bra, alltså stort namn också? Liksom. Är det Besara som nej. Kommer? Ja, men jag tror att Nahir kommer betyda jättemycket för oss. Liksom. Ja. Han kommer igång liksom och får matchtempo och matchvanan och allt det här liksom, så tror jag att han kommer liksom betyda minst lika mycket som han gjorde det halvåret jag var här och den tiden efter jag var här också. Ja. Så att han, och sen hoppas jag att vi kan hålla Agon frisk också, för då tror jag att jag tror att många så här, har en bild av vad man kan förvänta sig och den bilden tror jag är väldigt positiv och bra, men jag har sett och vet och spelat med han och ser att det finns liksom beyond den där bilden liksom, det finns något mer än det. Han jag hoppas han får vara liksom skadefri och vara frisk, och så kommer han vara oerhört bra också. Snyggt. Mm. Yes, innan du lämnar vidare, jag antar att du är en av spelarna i truppen också som har, för att alla har signat en tröja innan. Och vi visar upp den också i kameran här innan Broberg ger sig vidare. Om ni swishar över 100 spänn till klubben i den här kampanjen i det här studieprogrammet, så är ni med i utlottningen av en sån här. Och det är inte så illa det faktiskt. Så att swisha iväg 100, var med i utlottningen och så är ni med i den. Vi börjar röra oss vidare, så vi tackar dig Martin för att du var med oss i studion. Ja, men tack själva. Det var kul att vara här. Kul att ha dig här. Kul att vara här. Snacka på som vanligt. Härligt. Ses då. Yes, ses. Hejdå. Vi fortsätter att pusha på för att swisha till klubben. Det vore kul att få en stabil totalsumma, så vi kommer summera sen i efterhand och vara gärna med i utlottning av tishan och swisha för lite roliga grejer. Jag hoppas att det härjas på friskt i YouTube-kommentarsfältet. Om ni inte görs det, så släng in en kommentar, bygg på lite gemenskap trots att vi inte är på plats där ute. Men nu är det dags för att komma in vår sista gäst i studion, och det är ingen mindre än vår vd i Öskar Fotboll, Simon Åström. Halloj. Hur är läget Simon? Bra, varmt och skönt när jag är där inne. Mm, det är riktigt bekvämt. Jag hörde lite rykten om årsmötet, att det var jäkligt varmt med kostym och grejer här inne. Ja, men det var hemskt. Vi brukar inte vara så många på samma gång, och man kände så här typ efter en kvart att man började bli mosig och lite så här bomull i huvudet typ. Ja. Så, och sen alltid speciellt med den typen av möten, man vill ju träffa medlemmarna. Men det gick väl hyfsat ändå, men det var nog inte det roligaste mötet att sitta och titta på om man ska utvärdera sig själv där. Ja, nej. Det är lite speciella förutsättningar idag också utifrån, inte bara på det årsmötet som var, utan speciella förutsättningar idag på matchen. Mycket snack mellan supporterna har varit den här speciella förutsättningen att vi inte är på plats. Spelarnas hantering av den. Hur har liksom förberedelserna sett ut för er i klubben som har skilt sig nu från en vanlig match, nu när det inte är någon publik? Jag tänker rent administrativt och allt det där. Liksom. Ja, men det är ju helt andra riktlinjer för hur vi ska liksom arrangera själva matchen. Man tänker det liksom en match utan publik, det måste vara så mycket lättare, men det är nästan tvärtom. Jag snackar med en av mina kollegor i
som är klubbchef för en av de större klubbarna, och han sa det att amen, fasen, liksom det är tuffare och liksom få igång evenemanget runt en sån här match och få allt att funka mot när vi har fullsatt och utsålt. Och det ligger något i det, men det är för att så mycket nya riktlinjer. Mm. Liksom alla spelare ska ta tempen nu när de kommer hit till arenan. Det är massa medicinska protokoll som ska fyllas i. Flöden måste funka minutiöst, vilka som var på plats på vilka delar av arenan och så vidare för att minska smittspridningen. Så det har varit väldigt mycket fokus på just det. Och sen är det klart det mentala, men det är ju mer kopplat till spelarna och spelargruppen just här. Hur kommer det vara att gå ut när vi inte har stödet från kubanerna eller som i en premiär nu när det hade varit ett jäkla tryck från både hemma och borta supportrar. Mm. Precis. Jag såg lite skinken som hängde över Max och någon spelarbuss som är parkerad. Jag har verkligen försökt gjort det mesta för att det ska följa riktlinjerna och att det ska skötas ordentligt. Jag tänker på din roll nu under de senaste veckorna som har varit. Är det någonting i ditt arbete som har varit annorlunda liksom, eller någonting som du har fått göra nu som du normalt inte skulle göra under coronatiden? Ja, men egentligen inte jättemycket, men det blir mer fokus på andra typer av frågor såklart. Nummer ett så känns det som att fokus på kommunikation är ännu viktigare i såna här tider. Och framförallt då skulle jag säga den interna kommunikationen, det är liksom steg ett. Så att all personal, oavsett om man jobbar på kontoret eller om man är spelare eller materialförvaltare eller sitter i styrelsen, att man har full information om vad som händer hela tiden. För jag tror när det är så oviss så blir den delen jätteviktig. Och ibland kan det vara så att ja, men det kanske går en vecka utan att det är någon ny info. Men då tror jag ändå folk behöver veta att ja, men det finns ingenting nytt att rapportera just nu. Och sen steg två handlar ju om att ja, men, kommunicera externt också. Så våra supportrar och medlemmar får känslan av att ha en inblick i ändå vart och hur ligger vi till. Och det känner man väl alltid om man utvärderar. Det kan vi nog göra ännu mer och ännu bättre. Men vi har ändå försökt vara totalt öppna och transparenta och försökt få ut så mycket information som möjligt. Och sen är det klart liksom all krishantering. Det blir jättemycket frågor runt ekonomi. Hur kan vi skära kostnader? Hur kan vi säkra de intäkter vi ändå kan få in? Hur hanterar vi en årskort som vi inte kan leverera på? Sponsorpaket som vi inte kommer kunna leverera på fullt ut? Hur får man företagarna att inte vilja kräva pengar tillbaka? Hur kan man skapa andra värden? Mm. Den typen av grejer blir ett betydligt större fokus. Nu när du ändå är inne på det med ekonomin, hur ser det ut just precis det du nämner nu med sponsorer, med årskort, med uteblivna intäkter från publiken? Vart är vi någonstans? Ja, men om man tittar på sponsorer hade vi budgeterat i år med att ta in 23 miljoner på sponsorintäkter. Och vi såg ut i början av mars så ligga liksom att vi skulle överträffa det. Men sen så tog ju allt typ slut. Mars, april och maj förra året tror jag vi sålde sponsring för 8-9 miljoner och i år har vi sålt för 1 miljon. Mm. Men vi har ändå färdiga avtal på sponsorsidan för 20 miljoner. Mm. Men sen är det långt ifrån alla de pengarna som har kommit innan. För att vissa har fakturadatum som ligger längre fram. Mm. Och vissa har inte betalat trots att fakturorna har förfallit. Så det finns en ganska stor osäkerhet där. Men om alla betalar som de ska så har vi ändå säkrat 20 av 23 miljoner på sponsorsidan. Så det är väl liksom en fingervisning där. Mm. Och på publiksidan så är det klart att då handlar det om hur många kommer kräva pengar tillbaka för årskortet och när får vi börja spela med publik. Mm. För det där är också lite, man pratar om ekonomin och att det inte spelas inför någon publik nu. Två frågor där, liksom, hur viktigt är det nu att vi kickar igång alla svenskar idag, även om det inte är utan publik? Och hur länge kommer vi kunna spela så som det kommer se ut nu utan publik hela säsongen? Eller kommer vi liksom bara kunna klara ett visst antal matcher? Ja, men att det var viktigt att sparka igång, det skulle jag säga framförallt hade att göra med sponsorer både här lokalt men framförallt kanske centralt. Discovery som har sändningsrättigheterna och övriga partner som tappar en väldig massa pengar på att inte allsvenskan kommer igång. Och då är det klart, levererar vi inte matcher så är det svårt för dem att motivera att de ska betala fullt ut. Och de pengar vi får från centralt håll är så pass stora att det är totalt avgörande. Sen frågan om hur mycket vi klarar utan publik. Ja, men tittar man på att om den enda konsekvensen utan publik skulle vara att vi inte får att vi tappar biljettintäkter men inte tappar någonting annat på det, då skulle jag säga att vi klarar åtminstone halva säsongen utan publik och kanske några matcher till, men sannolikt får det också följdeffekter. Det blir svårare att sälja liksom nya sponsorplatser när vi inte får ta in folk på läktarna. Det kan finnas fler sponsorer som kräver pengarna tillbaka. Så jag skulle säga att om vi kommer igång och spelar matcher efter halva säsongen, då tror jag att vi kommer klara oss i år med att nästan hela det egna kapitalet uppätet. Så ser vår scenario och analys ut i alla fall. Och blir längre, ja, men då kommer det krävas andra typer av stöd liksom i dialog med kommunen eller regeringen som kommer med nya statliga stöd. Jag gissar på att du redan nu har börjat kika lite på olika scenarier. Vad ska vi göra om det här händer? Vad ska vi göra om nästa händer? Så vi ponerar att det blir mer utdraget, det blir svårare än vad man hoppas och tror. Ja. Att det kanske blir,
vi säger hela säsongen utan publik till exempel, att vi tappar mycket sponsorer, att vi tappar mycket sånt här. Ja. Kan du delge oss, det kanske du inte vill göra i och för sig, men några tankar man har vad man skulle kunna jobba med för att ändå försöka överleva på ett bra sätt? Men om man ska förenkla, för det är klart det finns handlingsplaner för allt sånt här. Steg ett handlar om att jobba för att få ytterligare statliga stöd. Alternativt fortsätta dialogen med kommunen om hyreslättnader på arenan, för det skulle kunna hjälpa oss ganska långt. Mm. Det är liksom det man helst gör såklart, för det får minst drastisk påverkan på vår verksamhet. Ja. Steg två handlar ju kanske då, om man ska förenkla lite grann, om att börja titta på hur kan vi skära mer i kostnader än vad vi har gjort hittills. Så får man börja titta på personalsidan. Kan man frigöra kontrakt eller frigöra personal? Det blir liksom nästa steg. Mm. Och steg tre, nivå tre om man säger så, det är liksom rena krisåtgärder som handlar om att nu måste vi rädda klubben, och då gå ut till företag och privatpersoner och verkligen vädja för att vi räddar klubben. Sen inom respektive de tre nivåerna jag pratar om, är det klart det finns fler åtgärder och fler möjligheter att göra. Men helst vill man ju stanna på det där högst upp där man ändå ser att med de statliga stöden framförallt, och kanske att kommunen kan hjälpa oss lite med hyrorna, att man kan stanna där. Om vi ska gå bort lite från det tråkiga och in på lite mer roliga saker, och framförallt dagens match. Yes. Hur är din känsla inför matchen? Ja, men förväntansfull, och liksom, det är alltid en anspänning. Så man är ju nervös och skitkul med match, men jobbigt på samma sätt. Så är det ofta när det är match, tycker Precis jag. Precis som vanligt, om andra ord. Ja, men det som är nu, det är ju att det är så ovisst. Och jag har ju en väldigt positiv känsla. Jag tittar på laget vi ställer upp med nu. Vi har ju massor med offensiv kraft. Vi har vi har många aspekter liksom i nyförvärv nu som jag också tycker känns kanske mer spännande än vad vi hade föregående år. Om man tittar lite på våra största svagheter då. Som gör att jag tror att vi kommer vara skitbra. Mm. Det är känslan jag har, och det säger jag inte bara för att jag är vd, utan jag tror faktiskt det. Jag tror det är genuint. Mm. Men man har ingen aning. Ingen vet ju var man står, så dagens match kanske kommer bli en liten fingervisning. Ja, vi får väl se. Och jag kommer ändå lite osökt in på den här frågan om lite så här namn som bubblar bakom. När du säger tidigare att vi har en ganska stor trupp. Alltså så fort man nämner Gilouan Hamad eller Filip Rogic, så liksom tänds det någonting i supporternas ögon. Liksom. Det man undrar, du kommer kanske inte kunna ge något så här direkt svar så där, men hur pass konkreta samtal förs med Gilouan Hamad just nu? Och är det någonting som är möjligt att genomföra utifrån det du säger, att truppen är stor, måste vi skära ner på kostnader? Alltså behöver folk lämna truppen? Alltså hur konkret är det just namnet Hamad just nu? Ja, men jag tror Axel och Gilouan framförallt pratar ju och har kontakt nästan veckovis, är min bild. Och jag har lite kontakt med Gilouan, inte lika ofta som de två, men från och till. Och det är väl liksom inte så långt fram att vi håller på och diskuterar någon form av avtal eller något. Men däremot så vet vi väldigt väl. Gilouan vet precis vart han har oss, och vi vet vad vi har honom just nu. Och jag tror att den dagen han bestämmer sig för att han vet hur hans kommande år ser ut. Nu har ju han ett avtal med sin klubb. Precis. Som löper ett år till, och det är det han har att förhålla sig till. Sen om det förändras, så handlar det om att han landar i vad han vill göra. Men det är klart att han vet om att vi väldigt gärna vill se honom i ÖSK. Och gärna så snart som möjligt. Du nämnde den ekonomiska situationen i där Hamad. Och jag tror att Hamad är, dels är han ju fantastiskt bra. Men han är en av få spelare som man skulle kunna få hjälp utifrån av att stötta. Att inte ÖSK behöver betala. Lite externt liksom. Absolut. Ja, jag kan tänka mig betydligt många sponsorer som kan hjälpa en sån grej istället för att gå in på ett visst annat sätt. Och det också inte ligger med i caset att för en spelare som Hamad, så oavsett, nu är det coronakris, men hade det inte varit coronakris tror jag vi hade gjort någon sån grej i alla fall. Ja, det är inte många spelare som är på den nivån, men jag skulle klassa han där. Verkligen, och man hör ju liksom när man hör intervju att vissa spelare i truppen är nästan beredda att gå ner i lön för att liksom Hamad ska komma in, och Besara säger det. Liksom. Mm. Det är ju någonting med Hamad också, när man läser det i intervjun, att men jag är Örebrograbb. Det är ju det som tänder, alltså folk supportar dem, att det här vore så himla underbart. Dels att han är en bra fotbollsspelare, men att han är Örebrograbb från början och han har tankar på att flytta tillbaka. Så man kommer ofta in på det där. Liksom. En så fin person, och liksom symbolen ifall han skulle komma hem till Örebro. Det finns det nog vissa som tycker, men vadå, han har aldrig varit ÖSK-are, men liksom hem till ÖSK, som han ändå har följt sedan han var sedan han var liten. Ja, det vore magiskt. Han är ju en smart fotbollsspelare, men han är också en smart person, och det ser man ju i intervjuerna. Verkligen. Man kan inte bara annat än älska det han säger. Liksom. Så det, precis. Det är en dröm. Vi vet att du stressar iväg, du springer lite runt på arenan en sån här dag. Innan vi släpper iväg dig, en sista grej. Vad har du för känsla inför säsongen, om du ska tippa oss? Och då helst med hjärna snarare än hjärta lite, utifrån hur vi står byggda nu. Mm. Vad kommer vi hamna i serien? Vad kommer vi få se av ÖSK i år? Ja, men konkurrensen är ju stenhård, men jag har en jättestark känsla av att vi är ganska betydligt bättre än förra året.
Och mycket handlar såklart om, kommer vår skadesituation liksom fortsätta vara lika tuff som den var föregående år? Men då blir det svårt att höja sig mer än kanske någon plats. Men jag tror att vi kommer vara ett lag som överraskar många i år. Jag tror att vi kommer vara med och nosa på topp 6-platserna, absolut. Och får vi allt att stämma så tror jag vi kan överraska väldigt många. Ja, det är så. Det låter väldigt spännande. Mm. Vi ska släppa vidare dig, för du har annat att göra. Det är mycket att göra på matchdag. Så vi får tacka dig jättemycket för att du tog dig tid att vara i studion. Jättekul att få komma hit. Det är viktigt. Vi har inte så många supportrar på plats nu, så ni som sitter hemma blir ju ännu viktigare en sån här dag. Det var det sista Axel tryckte på matchgenomgången idag, att det kommer inte vara någon folk på läktarna, men det är de här vi spelar för. Och så lade han upp en bild på klacken. Alla som sitter hemma och följer oss just nu. Så att, ja. Snyggt inspel. Fint att höra. Tack så jättemycket för att jag fick vara med. Tack Simon. Vi tackar Simon Öström för att han var med oss i studion. Vi tänkte göra en liten grej innan vi avrundar. Både jag och Hagge ska ta upp våra telefoner. Många av er har säkert swishat redan, men vi tänkte att vi gör det här också. Så skapar vi lite engagemang in i studion också. Vad tycker du om mazariner? Vi snackade lite om det innan. Det är ingen favorit alltså. Mazariner stödjer jag inte, även om jag inte behöver äta den. Ja. Det är inget jag tänker swisha. Kommer inte swisha för någon mazariner? Blir en kaffe och korv eller vad? Ja, men jag tar en sån här 100 kronors variant. Kronblommenyn? Ja, jag vill ju ha matchtröjan såklart. Ja, men då tycker jag vi båda köper den alltså. Ja, jag har ju bara en 12-13 stycken hemma. Så en 14 vore ju jättekul att få. Sitter du på lite gamla matchtröjor och sådär? Ja, men jag har haft tillbaka oss där också eller? Ja, absolut. Min egna ska jag säga. Inte så många andras. Ja. För efter säsongen får man ju alltid en av matcherna. Men jag har ju alltid någon jäkel som frågar här och där om man kan få en matchtröja. Så jag har gett bort väldigt, väldigt många. Ja, fan, det borde vi ha gjort innan här och kört med i utlottningen här. Kanske en Hagge-tröja hade varit jäkligt eftersökt. Jag har ju gett bort de fulaste under tidens gång. För vissa tröjor vill jag ha kvar. Ja, några måste ju behålla ändå. Ja, precis. Så nu är det inte så många mer jag vill ge bort egentligen, men något kan man väl fixa. Sitter de uppspikade så här i sovrummet så här med Haginge så här lite... Ja, precis. Jag har ju en Haginge-wall hemma. Ja. Nej, de är tyvärr nedtryckta i en låda långt in i en garderob. De lever ett eget liv på vinden liksom. Det gör de, men de kommer fram då någon gång per år när det är någon som behöver låna till någonting eller jag ska göra något speciellt. Okej, vi får väl höra av oss om det är någonting kul och aktuellt och se om de har några tröjor. Ja. Vi hade numret här, 123. Ni som är med där hemma, ni kan också ta upp telefonerna nu tycker jag. Jättelägligt. 123-355-9861. Både jag och Hagge swishar 100 spänn. Och vi är med i utlottningen av matchtröjan. Vi visar den igen här med lite sköna signaturer. Om vi får bild på den där. Kan vara fint att vinna en sån. Det finns lite olika storlekar. Så var inte rädda för om ni är en large eller small person. För att då löser vi det. Fan vad snabbt det gick för dig. Antingen så fejkar du eller så är jag otroligt långsam. Jag har inte slagit in min bank. Ja, men det är så det var. Så att jag kör den nu och så kan jag visa upp den i kameran här när ni får den. Swish jobbar och bearbetar betalning. Där har vi den kanske. Ser vi en grön skärm där. Snyggt. Men ni som har varit med oss, underbart. Jag hoppas att ni har fått en lite mer gemenskapskänsla. Jag och Hagge är riktigt pepp i alla fall på premiären som kommer nu. Vad är din känsla? Vad tror du om slutresultatet då? Jag är jättesvårt att gissa sånt. Jag har inte sett nästan någon träning. Då har vi inte heller sett träningsmatcher. Och sist jag såg så kan man väl säga att det såg mindre bra ut. Men precis som Simon är inne på så har vi ju ett relativt fint lag när många är borta. Skulle Broberg komma tillbaka? Jag skulle säga att han... I alla fall topp 2 viktigaste spelare hos oss. Håller helt med alltså. Jag har han och Agon som otroligt viktiga spelare det här året. Av olika anledningar. Dels att de är bra men också på en position där vi kanske verkligen behöver den typen av spelare. Jag tycker man såg förra året matcherna med Broberg och utan Broberg hur viktig han är. Enorm skillnad ändå. Ja. Och sen är det klart att han inte vill säga det själv när vi pratar om utropstecken. Men jag skulle vilja säga en skadefri Broberg är ju enormt utropstecken även om vi vet vad han går för. Liksom. Utan tvekan. Jag har också spelat med väldigt många spelare. Broberg är ju en av två jag skulle säga favoriter att ha spelat med. Dels för att han är så pass vass framåt men han jobbar alltid stenhårt. Han står alltid rätt. Det är en av få man verkligen behöver styra speciellt mycket. Ja.
Så ja, men det är en liten favorit hos mig. På plan ska jag säga. Ja. Slidig utanför. Ja, men han har sina bra och dåliga sidor. Som oss alla, han, såklart. Vi kan väl säga att han var lite nervös inför frågorna från dig innan. Men han blev inte så grillad ändå. Nej, ja, hade bara han och jag avsett det, då hade det kanske blivit annorlunda. Men man måste respektera allas tycker och viljer här. Men, ja. men jag brukar alltid vara på Broberg. Han är en favorit att vara på. Så ja, det är bra. Vi ska avrunda nu. Jag vet inte, jag har ingen koll på klockan alls, men jag tror att det vankas väldigt nära. Var det är 8,5 minuter kvar. 8 friska minuter kvar till, och Dplay-sändningen kanske igång också, 8 friska minuter kvar till matchen börjar. Ni får sappa över till det, och vi tackar för oss. Over and out.